Rick. Oh, take the midget, Morty. Ja, någon... Ja, nej. Så där. Då får jag gå och hämta min. Det här går ska bli, Morty. Du, det där är min meth-tunna. Men! Så att jag kan hålla i den. Nej, ja men oj. Nej! Hjälp! Jag försökte hjälpa till! Men släpp på det, jag sa ju upp. Såg du det där, Anton? Nej, jag alltså, dog. Jag dog.